Då skulle vi öva oss på att plocka fram primitiva funktioner. Och nu vill vi ange samtliga primitiva funktioner. Vi repeterar att vi kallade en primitiv funktion för stora f av x. Och vi visste att vi hade hittat en primitiv funktion om derivatan av den primitiva funktionen blev funktionen som vi hade fått från början. Då ska vi plocka fram en primitiv funktion till f av x här nu då. Och då behöver vi tänka och ha i minnet att när vi plockar fram en primitiv funktion ska vi tänka derivata fast baklänges. Och då måste jag också tänka då att då ska jag hela tiden upp ett gradtal. Så om min derivata ska bli x upphöjt till 2 så måste min primitiva funktion innehålla x upphöjt till 3. Och om det nu är så att jag ska derivera den här primitiva funktionen, då kommer ju 3:an att komma ner framför. Och i funktionen här finns det ingen 3:a framför, så då måste jag kompensera med en division med 3 i min primitiva funktion. Tittar jag på nästa term, x upphöjt till 3. Om jag nu ska ha tagit den primitiva funktionen så måste jag tänka upp ett gradtal. Och sen utgår jag ifrån min primitiva funktion och tänker att jag ska derivera den. Vad händer då? Jo, då kommer ju 4 ner framför och exponenten minskar med 1. 4:an som kommer ner framför, den finns inte här. Så därför måste jag kompensera och ha en division med 4 i min primitiva funktion. Här har jag nu fått en primitiv funktion till f av x, men jag skulle ange samtliga. Och då tänker jag att i min primitiva funktion så skulle jag kunna ha vilken konstant siffra som helst. För när jag deriverar en konstant siffra så får jag 0 i derivatan. Nu tänker jag göra det här testet och derivera min primitiva funktion. Och nu gör jag det här under. Vad händer om jag deriverar den primitiva funktionen jag har fått? Jo, x upphöjt till 3, då ska 3 komma ner framför. Exponenten ska minskas med 1. Sen hade jag i min primitiva funktion den här divisionen med 3. Fortsätter här. Nästa term, x upphöjt till 4. Deriverar jag det får jag 4x upphöjt till 3. Men i min primitiva funktion så hade jag kompenserat för detta genom att dela med 4. Och har jag sedan en konstant siffra här så blir derivatan 0. Och det som händer här då, eftersom jag har med de här divisionerna som kompensation, så kommer 3 delat med 3 försvinner, 4 delat med 4 försvinner. Och kvar har jag bara x upphöjt till 2 minus x upphöjt till 3. Och det var ju den funktionen som jag hade från början. Så stora f prim av x är lika med f av x. Då har jag hittat en primitiv funktion. Då ska vi se om vi kan ha en regel då för att plocka fram den primitiva funktionen. Om vi börjar med att repetera regeln för att bestämma derivatan. Så hade jag x upphöjt till 1 så blev ju derivatan 1 gånger x upphöjt till 1 minus 1. När jag deriverade så sjönk gradtalet ett steg. Om jag nu istället ska hitta en primitiv funktion. Om jag har x upphöjt till 1. Ska jag hitta en primitiv funktion
Ja, då ska ju mitt gradtal höjas ett steg. Då ska jag ha x upphöjt till n plus 1. Och så måste jag kompensera för att den här exponenten kommer ner framför när jag deriverar. Så jag måste också dela med n plus 1. Jag måste också dela med den här exponenten som jag har höjt upp ett gradtal. Detta är en regel för att plocka fram en primitiv funktion då till en polynomfunktion x upphöjt till n. Och man kan ju notera att den här regeln kommer inte att fungera om n är lika med minus 1. För i så fall kommer vi att få en division med 0, vilket inte är definierat. Vi kan stämma av att den här regeln för att plocka fram en primitiv funktion fungerade här när jag hade x upphöjt till 2 och ville ha en primitiv funktion. Då höjde jag exponenten ett steg och delade med samma höjda exponent. När jag hade x upphöjt till 3, då höjde jag gradtalet exponenten till 4. Och sen fick jag dividera med 4 för att kompensera att när jag sedan deriverade, då kom ju exponenten ner framför och den exponenten behövde försvinna. Så därför hade jag den här divisionen med 3 där och divisionen med 4 där. Då tar vi nästa exempel. Nu ska vi hitta en primitiv funktion då till följande funktion. En primitiv funktion, den betecknar jag f av x. Och här kanske jag kan klara mig utan regel om jag tänker, vad måste jag ha i min primitiva funktion för att derivatan ska bli 6x? Jo, jag måste ju ha x upphöjt till 2. Och för att siffran framför ska bli 6 så måste jag ha en 3. Eftersom när jag deriverar så kommer 2an ner och 2 gånger 3 blir 6. Sen en primitiv funktion till 7, ja det måste vara 7x, för 7x blir 7 när jag deriverar. Sen skulle jag ha samtliga primitiva funktioner, så då kan jag också ha en konstant siffra c. Vi kan kontrollderivera denna. Om jag deriverar min primitiva funktion så ska jag få tillbaka min ursprungliga funktion, och det får jag. Jag får derivatan 6x minus 7 och plus 0 då. Och det var min funktion f av x. Så det stämmer. Så här klarade jag mig bra utan regler, och det går alldeles utmärkt att göra det när det fungerar. Däremot så tänkte jag också visa hur det går till om jag ändå vill hela tiden använda mig av den här regeln. Man måste ju ändå kunna den här regeln, för ibland måste man använda den, och då tycker en del det är enklare att alltid använda regeln. Så jag visar hur det fungerar även på denna funktionen. Då tänker jag så här, att jag ska ha tag i min primitiva funktion. Primitiv funktion till 6x. Ja, då ska jag ju höja upp gradtalet. Från början är ju gradtalet 1. Så min primitiva funktion ska innehålla x upphöjt till 2. Och så tänker jag att en konstant siffra framför, den följer bara med. Så jag får 6x upphöjt till 2. Men sen måste jag kompensera
Med en division med 2. Har jag höjt upp min exponent ett steg till 2 så måste jag kompensera med en division med 2. Och en konstant siffra framför följer i så fall bara med. På nästa term, minus 7, här känns det dock inte aktuellt att använda någon regel, utan här är det väl ändå bra att veta att 7x är det som har derivatan 7. Och sen behöver jag ju också utan regeln komma ihåg att jag kan ha med en konstant siffra. Och nu kan vi ju se att detta går att skriva om. 6x upphöjt till 2 delat med 2. Det blir de här 3x upphöjt till 2 vi fick förra gången. Så min primitiva funktion blir densamma. Eller mina samtliga primitiva funktioner börjar likadant. 3x upphöjt till 2 minus 7x plus en eventuell konstant siffra. Då ska vi ha ett exempel till. Då ska vi bestämma samtliga primitiva funktioner till den här funktionen. Och nu tänker jag använda mig av den här regeln. Vill ni tänka på ett enklare sätt så går det jättebra. Jag vill plocka fram den primitiva funktionen och då tänker jag att ska jag ha en primitiv funktion till x upphöjt till 2, då måste min primitiva funktion innehålla x upphöjt till 3. Och den här 9 är en konstant siffra som bara följer med mig. Och när jag nu plockar fram min primitiva funktion så måste jag kompensera för den här 3 som kommer att komma ner när jag deriverar. Så då delar jag med 3. Då har jag följt den här regeln. Hade jag x upphöjt till 2 så kommer jag få x upphöjt till 3 delat med 3 som en primitiv funktion. Och 9 följer bara med. Sen tar jag nästa term. Då har jag 5x upphöjt till 3. Då är 5 en konstant siffra som bara följer med. Ska jag ha en primitiv funktion till x upphöjt till 3, då ska jag höja upp gradtalet till 4 och så måste jag kompensera genom att dela med 4. Och jag kompenserar ju för att den här 4 kommer att komma ner när jag sen ska derivera. Till sist har jag 3x då. Och då får jag i så fall tänka en liten etta på x:et och tänka, vill jag ha en primitiv funktion så kommer gradtalet att öka till x upphöjt till 2. 3 är en konstant siffra som bara följer med och jag måste kompensera. När jag höjde gradtalet till 2 så måste jag kompensera med en division med 2. Slutligen har jag en konstant siffra i funktionen. Då kommer den primitiva funktionen att behöva innehålla 4x. Och allra sist kan min primitiva funktion innehålla en konstant siffra vilken som helst. Sen kan jag ju snygga till denna lite om jag vill. Men först tänker jag göra min kontrolldarivering. Deriverar jag här, då följer 9 bara med. X upphöjt till 3, det blir 3x upphöjt till 2. Och sen hade jag en division med 3. 3:orna försvinner. Här följer 5 med, derivatan av x upphöjt till 4. Det blir 4x upphöjt till 3 delat med 4. 4:orna försvinner. Här följer 3 med, derivatan av x upphöjt till 2 är 2x delat med 2. 2:orna försvinner. Derivatan av 4x blir 4 och derivatan av en konstant blir 0. Då ser jag att när jag har kontrollderiverat får jag 9x upphöjt till 2 plus
5x upphöjt till 3 plus 3x plus 4. Och det är vad jag hade från början. Det stämmer.